Ja, välkommen och hej ska ni vara till vlogg igen då. Ja, Ja, nu är det dags igen. ja, nu är det dags igen. Och jag tror jag sa i förra avsnittet att det bara skulle bli ett avsnitt till. Men jag hade mer material, eller vi hade mer material än vad jag trodde. Så att vi delar upp det. Så Elmia blir inte med i det här avsnittet, utan det blir massa tillverkning och plåtformning. Ja, Så hoppas jag att jag inte dröjer en månad till nästa avsnitt, utan kortare tid då, där vi får med bilen är i stort sett klar. kanske en provkörning också. Provkörning också kan vi kanske lova att vi tar med. I alla fall ute bara här på vägen. Som sagt, Elmia. Det var ju riktigt kul. Ja, det var lyckat. Det var ända in på slutet om vi visste om vi fick komma med eller inte. Nej, precis. Det var ju bara en vecka innan. En vecka före. Så det var lite stressigt sista veckan. Ja. Det ska det väl vara inför något sånt där. Jag har aldrig varit med om något annat i alla fall. Nej, men det var riktigt kul. Allt folk som kom fram och... Ja, förmiddagarna Prata. fram till 2 var det fullt upp. Riktigt kul. Det lugnade ner sig lite på eftermiddagarna. Jag var lite seg i kroppen där på måndagen. Men det som jag varit mest överrumplad, eller vad heter det? Det var väl att det var så sjukt mycket folk som kom fram och berömde vloggen. Det var kul. Det var folk hela tiden som var fram och sa att de tittar och tyckte att det var bra. Så det var kul med all den feedbacken. Så tack för det, ni som kom fram. Annars är det bara en siffra man ser hur många som tittar. Men nu fick man lite ansikten på lite folk. Ja, kul. Då tänkte jag att det gav ju feedback och fortsätta med det här. För det har ju varit lite tungt tycker jag. Ja, det blir lite upp och ner. Lite längre mellan vissa avsnitt och sådär. Ja, tyvärr så vart det lite längre nu. Så, ja. Nej, vi kör väl på så länge vi orkar i alla fall. Det kanske inte blir en månad till sista. Nej, till nästa avsnitt så blir det väl förhoppningsvis bara 2-3 veckor. Och sen kör vi nog ett sommaruppehåll igen. Innan säsong 3 drar igång till hösten. Ja, Om vi har inspiration till det. om vi har något material kvar eller om vi... Ja, det har vi. Ja. Ja, men då så. Vi börjar med det vi slutade förra vloggen. Det var väl dags för nya trösklar. Och det finns ju inte att köpa till den här. Vi hittar inte på några. Så vi fick tillverka helt egna trösklar. Vilket vi aldrig har gjort på den där nivån förut. Man har gjort delar förut eller bara nederdelar. Men nu var det ändå inte dörrväck och hela och upp på bakskärmen liksom. Så att, vi börjar med det så får ni se vad det bär här. Blir det ända fram till lack ungefär? Ja, ungefär så blir lite breddar, fastsättningar och lite bakaxeltillverkning sen. Ja. Yes, kör vi! Varför ska vi då byta tröskel då? Jo, hela bilen är ju skarvad en gång i tiden. Ja, det var ju inte rätt bil att bygga det här extrema bygget på. Det vet ju ni som har sett från tidigare. Det var ju bara meningen att göra ett 50 timmars jobb. Men det spårar ju fullständigt. Men om ni kikar längs med kanten här så... Ja, den är inte rak. Nu fick jag lite skärpa. Svänger ner. Har inte fått samma även mot dörrglipan då. Blir han trång på mitten. Här är det skarvat. Slipa bort lite spackel här och det visar sig vara 1 centimeter ungefär. Och även rätt så knölig där. Kanten där uppe är inte fin heller. Tyvärr finns inte trösklar att köpa så att vi får försöka tillverka egna. Vi kikar lite hur vi gör sådana.
Liknar en tröskel ändå. Vi ser om den passar på bilen då. Ja. Det blir nog bra. Innan trösklarna monteras så måste vi sätta dit pallboxfästen. Här är hål förberedda för pallboxfästena. Och så här ser det ut. Det bakre röret, det är alltså rör som man stoppar in pallbockarna i. Då har jag bundit det ihop med fyrlingsfästet där. Och så är det ett hål här som dränerar både grus och vatten är tanken. Fram är det något liknande. Men jag förlängde den ända in till bilens balk där. Också där är ett dräneringshål. Sen var det ju muggigt här. Dels var det gamla lagningar som såg ut ungefär så här. Överlapp och hamrade plåtar som inte såg så fint ut. Vilket säkert duger, men vi vill ha en högre nivå. Sen var det dessutom rost här i en dubbelplåt. Så jag kapar bort allt som inte var önskvärt. Det här är ju burlådan. Ser man så där kanske? Då bandar jag ihop burlådan med en 3 mm plåt här. I röret. För pallboxfästena ända upp till balken. Det jag ofta tycker är lite dåligt med en bur, det är att får man en smäll här så är den ganska vek. Men på det här viset kan jag då förbinda ihop burlådan, pallboxfäste upp till balken. Här sitter då fästet för växellåsbalken som då går hela vägen över till andra balken. Som sen binds ihop med den andra burlådan och hjälper med en 3 mm plåt där också. Så då får jag en struktur från främre tröskelhörn till främre tröskelhörn. Vilket känns bra. Det var lite rost så jag bytte den här kanten på båda sidor. Ja, bara hit. Grundat på lite här nu. För en bit plåt. Och ska dit. Nu blir det här schysst. Golvet på båda sidorna. Men som alltid så finns det ju, det blir bara en ny grej som är sämsta. Som är liksom lägsta nivån. Och det är väl egentligen gamla lagningarna här. Och det jag visade nyss här. Någonstans måste man ju dra en gräns vart man ska fixa och inte. Men det får vi ta med kunden. Får se vad han tycker. Nu fokuserar vi på att få ihop golvet här, båda sidorna. Och sen är det dags att sätta dit trösklarna.
Spackelspaden här närmaste bild har jag bara hängt dit för att påvisa hur plåten expanderar. Som ni ser nu, då åker spackelspaden neråt och expanderar plåten och sen krymper den igen nu. Och spackelspaden åker uppåt igen. Det är en bra sak att kunna hantera när man håller på med plåt. Tröskel på plats. Och dags för pallboxfästena, alltså förstärkningsplattor på trösklarna. Jag svetsar först rören i trösklarna och sen ska de där sättas dit. Så. Och så. Pallboxfästen färdiga. Full fart med staleten. Håller på med en av de sista designgrejerna, eller vad man ska säga, uppfinningarna. Sen är det bara att fixa lite fula hål och grejer inför lack. Inte riktigt, men hur som helst. Jag kastar i motor och låda. Balken där. Endast för att kunna fixa kardanen och framförallt stödlagerfäste. Så jag pillar ihop en balk för det. I lite samma anda som växellåsbalken. Och håller jag på med fästen i karossen för det här. Jag bockar till en plåt där och det är dags att bocka till en plåt där. Så det ser ut att gå fritt. Kardanen här vid full infjädring. Och det ser ut som att kardanen kommer att klara upp till 27-28 cm fjädringsväg. Så det går bra. Ja, bocka till den där plåten då, så får vi se om jag blir klar med det här idag. Lite specialdetaljer tillverkade. Till vad då? Det får ni snart se. Ja, då var det dags för, det börjar närma sig för lack i alla fall på staleten. Så jag börjar med att slipa bort spackel nere i de här hörnen. Och det kom ju fram att det var brutalt ojämnt där. Den här sidan är den bästa, den andra var betydligt sämre. Men där syns det kanske. Det är liksom lite folklös över det hela. Så vi köpte en maskin. Ganska roligt grej på auktion.
Och den tillsammans med krympdisken, det blev ju ett riktigt radarpar. Så jag tänkte visa lite när vi använder den där. Så där, nu är det betydligt mycket mer rakt. Då får det duga på en utsatt del på en rallybil. Det är skärmbreddare till man ska sitta över. Ja, då var det dags att montera frambreddarna på stalet. Jag tänkte jag skulle visa hur vi gör med det. Till att börja med så har vi förberett dem med nithål. Vi kör nit. Och sen har vi även lagt rätt färg, så att det blir den vita färgen under breddaren. Det kanske är lite överkurs, men det är rätt så schysst tror jag om de kör i och ska byta breddare sen. Så om de inte hamnar exakt lika nästa breddare så är det ju schysst att det är färg under. Här är breddaren. Och då kör vi en tunn limatäta sträng här närmast kanten, och det är väl egentligen inte för att det ska sitta fast utan för att få en tät skarv mellan kaross och breddare. Ingen luft däremellan. Sen kör vi då nitar som är försänkta så att det blir slätt. Sen spacklar vi över där och så det blir osynligt, så att det bara blir kanten som syns. Så nu är det väl dags att nita dit idag. Vi har ju även luftmaskin, men jag tror jag kör den här. Jag tror det är lite bättre kontroll med den. Nu ska vi se, vi träffar rätt hål här. Så jag har dragit en maskeringstejpkant här för att inte kladda ut limotätat över karossen onödigt mycket. Kör in några sådana här så att det styr in som det ska innan jag börjar sätta fast den. Sådär.
Ytmontage av breddar. Spännande. Ja, verkligen. Många nitar blir det. Men med tanke på hur mycket gamma som ska lyfta i de här skärmkanterna så är det nog bra om de sitter kvar. Ja, då var det dags för bakaxel till stalten då. Jag har ett orört exemplar här som vi har blästrat och slipat av alla gamla grejer på. Till att börja med så ska den förstärkas. Det blir en plåt som går på det här viset upp hit och ner dit såklart. Och då har jag förberett en plåt här och då har jag valt 2 mm Dokolplåt för optimal styrka. Jag har ritat på här nu hur jag ska kapa, borra och dimpla den. Så får vi se om jag har tänkt rätt. Ja, det där var ju en bråkig plåt att jobba med. Alltså Dokol 2 mm. 2 mm vanlig plåt hade ju varit ganska jobbigt. Men Dokol är ju liksom nästan dubbelt så svårjobbat, känns det som i alla fall. Jättetungt att bocka och när man ska dimpla så behövs det mycket mer kraft. Alltså jag jobbar med svettig kan jag säga för att få till den här formen. Tack och lov så hade jag ju tänkt ganska rätt i alla fall. Så att det blev på en gång raka linjer och det blev att passa bra. Jag la till extra hål här bara mot vad jag hade tänkt från början. Få ner vikten lite. Det gör väl inte jättemycket men det får ner vikten lite, det blir hårdare och det ser kul, roligare ut. Ja, svetsade där och sen dit med fyrlingsfästen, fjäderbensfästen och vattlingskåpa. Nej, inte kåpa, vattlingsfäste. Ja, då var Toyota-axeln färdigsvetsad. Det blev ganska många timmar på den där. Men ändå kul, kul jobb. Vi kikar lite vad vi har gjort. Ja, ni såg ju nyss att den här förstärkningen då är Dokol plåt. Så blev det att se ut. Och sen så är det ju då fyrlingsfästena. Nedre där. Övre. Och fäste för fjäderbenet. Lika där såklart. Sen har vi de här grejerna här på mitten som är kanske inte lika lätta att förstå vad de är till för. Men ja, ni har ju sett den. Vi tog ju fram en vattlings... Ja, kåpa är det inte. Vattlingsgrej. Som funkar då till en sån här axel som inte har en kåpa skruvad bakifrån. Så det här är då fästpunkter. I alla fall de här 4 stora är fästpunkter för den. Men även de här 2 blir ju fästpunkter. Men de har ju en till uppgift och det är ju att hålla ihop axeln här inne. Det går ju alltså från överfallen till på lagren så går det ju bulta igenom dem där för att hålla ihop det i sidled där. Så ja, jag tycker det vart att se ganska trevligt ut den där axeln. Kan kika. Jag sätter dit vattlingskåpan får ni se. Ja, det var ingen kåpa men anyway. Börjar såklart med klumpen. Så. Och då blev ju de här bultarna sticka ut här. Som satt i överfallen. Så då tar vi kåpan. Som fortfarande inte är en kåpa. Passar ju den här. På de bultarna. Och sen har vi de här 4 och det är som jag nämnt tidigare Tibuk som har tagit fram den efter våra idéer. Fantastiskt att kunna samarbeta på det viset.
styr ju in här, tapparna går liksom in i aluminiumen där lite grann. Och så sätter man då 2 muttrar här såklart. Sitter den där. Sen har vi stagen. Som blev lite special med en dimension å ena sidan och en större dimension. Nu var det svårt att få fokus på det där. Så det fick ju bli en lite specialsvetsning. Här. Ett stag där såklart och ja, det får ni se på bilen sen. Och ett där. Ja, blev inte det där ganska kul? Det hade ju såklart varit enkelt och byggt på en Volvo-axel, men nu blev det den här varianten. Båda drivaxlarna som vi hade tillgång till var vindar som syns tydligt här. Men vi behövde ett par axlar för att kunna skränka axeln, alltså justera hjulvinklarna. Så upp med dem i svarven och svarva av anläggningsytan för fälgen och centreringen lite grann. Så gick de att använda för skränkning och så beställde vi nya från Irland. I värsta fall kanske man kan slänga in sån här som reserv om det går sönder ut på tävling. Glöm nu inte att prenumerera. Annars vet ni vad som händer. Trolling om motorn.